Det var två gubbar jävlar som skulle kapa ner några krokiga små tallar som stod lite fel. De tog sig första supen, tankade en jonsered. Sen tog de sig en jävel till och börja kapa ved. Dra-di-dam-di-du-di-dam-di-du-di-dam. Den ene gubben sågade, den andra av dem högg. Sen sa han, hörde Nisse, ska inte vi ta en liten grogg? Och Nisse svara åke när han kapade en gren. Ska vi dricka brännvin pojk, då ska vi dricka rent. Dra-di-dam-di-du-di-dam-di-du-di-dam. En sup för varje årsring, en sup för varje kvist. Nisse sa, ska vi äta? Och åke sa, ja visst. Det skulle smaka fint med falukorv, sa han till Nils. Då kan vi äta limpa och dricka några pils. Dra-di-dam-di-du-di-dam-di-da-di-dam. De vinglade efter vägen och när de sen kom hem, då öppnade Nisse kylskåpet och tog falukorven. Och grannarna de klagade och blåröken den låg så tät när Nisse kapade falukorv med motorsåg. Dra-di-dam-di-du-di-dam-di-du-di-dam. Och Åke hade yxan och svingen var enorm när han klöv i tuen limpa utav märket Skogaholm. Sen åt de alltihopa och Nisse somnade strax. Åke drog han upp i sängen med en timmersax. Dra-di-dam-di-du-di-dam-di-du-di-dam. Och saken ni kan lära här utav min bit, handskas aldrig med en motorsåg när du har druckit sprit. Men om du prompt ska såga, lyssna på det råd jag har. Använd en skärbräda, annars blir det inget kvar av köket som ni har.